Omkring 600 kilometer väster om Norge, mellan Island och Shetlandsöarna, ligger Färöarna. Rester av ett stort landområde som för länge sedan uppslukats av havet. Det är 18 öar varav en är obebodd. Och där bor 36 000 människor på en yta av ungefär Ölands. Färöarna är numera ett så kallat självstyrande folkeförbund under danska riket. De vikingar som kom dit på 800-talet mötte samma syn som den vi ser. Höga, branta stup, ofta dimhöljda, till synes otillgängliga. Men de djärva vikingarna fann kanske en landningsplats vid en vik där Torshamn ligger, öarnas enda stad med 7000 innebyggare, med två hotell, banker, skolor, biografer och ett 40-tal taxibilar. Två radiostationer, en för underhållning och nyheter och en för radiotelefoni mellan öarna utan kabel. Innanför den 700 meter höga Kunö ligger Klaksvik, hemmahamn för en stor fiskeflotta. Man gör här klart för sillfångst och fyller tunnorna med salt. Fisket i Nordatlantens stormfyllda farvatten är Färöarnas förnämsta inkomstkälla, som ger över 100 miljoner kronor per år. Här ligger firman Kjellbros kontor, fryserier, konservfabrik och torkeri av klippfisk. Öarnas enda vattenkraftverk ligger i Västmanhavn och det förser många öar med lyse och elkraft. Den färiska fiskeflottan har fått högmoderna motortrålare. Men förhållandena på Färöarna är nu sådana att de nya metoderna och moderna maskinerna inte helt kan ersätta gamla beprövade arbetsformer som kräver direkta insatser av människan själv. Och vi finner här ett folk som lever i nära kontakt med den mäktiga natur som omger dem. Människor som till exempel på Skoö, där vi ska i land, som vet inte bara vad denna natur kan ge, utan också vad den kräver, och som därför danar sig starka, trygga och lojala människor. Skoö har omkring 200 innebyggare, skola, kyrka och eget elektricitetsverk. Lille Sveinbjörn hjälper sin far med posten och mycket annat.
Här häckar lunnefåglarna, bara ett hundratal meter från bygden, men där är de fridlysta. Potatis, rotfrukter och gräs växer gott, men höskörden är ofta svår i det fuktiga klimatet. Vi följer Svenbjörn upp till fjällheden, spovarnas, bekassinernas och labbarnas domäner. Storlabben är fridlyst, och det vet ju alla, utom labben själv förstås. Som i människan ser en inkräktare, en fara för ägg och ungar. Skogar finns inte på Färöarna, och därför måste man ta upp torv för att få bränsle. Med flata spadar skär man ut torvstyckena, som sen ställs upp till torv. För att trygga återväxten lägger man tillbaks den avskurna gräsmattan. Fångsten av lunnefågel spelar också en stor roll för uppehället. Redan dödade fåglar sätts på pinnar för att locka flera in mot branten. Det krävs sannoliken starka armar och en snabb blick för denna fångst. En skicklig flöjare kan fånga 800 lunnar på en dag. Men de tar aldrig en sillebärare. Det ser de om lunnen kommer med sill i näbben. Och på det viset blir det ju ingen avfolkning i lunnalanden. När det är lugnt väder, då kastar man fågeln i havet. Så att man kan frakta hem dem med båt. Och då slipper man då bära hem de tunga bördarna uppe från fjället.